Det är ett oroväckande potential för att utlösa permanent kultursjock bland lyarna. Frestar mig lika väl att presentera ett knippe av artisterna under årets Tysnesfest. Ralph Myers and the Jack Allenman, Kurtnis, Toto, Madcon, Haglis och Odd Nordstoga. 6-10 juli, sommarens definitiva höjdpunkt. Check ut Tysnesfest.no. Biljetterna skaffar du på Billettservice.no.